Varje dag är början på en ny resa. Eller fortsättningen på en redan påbörjad. På Forever är vi alltid på väg mot nya möten och nya utmaningar. Idag finns vi i över 155 länder och har cirka 10 miljoner återförsäljare. Med hållbar odling, ansvarsfull produktion, personliga relationer har vi fått en hel värld att upptäcka storheten i våra produkter. Forever är ett stabilt globalt företag. Vi har god lönsamhet och vi omsätter flera miljarder dollar. Vi står nu starka inför fortsatt tillväxt. Och det här är en resa som varje återförsäljare är en viktig del av. Jag heter Fredrik Alerstrand. Jag är country manager för Sverige, Danmark, Norge och Finland. Och jag kommer närmast från golfbranschen där jag jobbade för ett världsledande företag. Och jag trodde verkligen att jag hade världens bästa jobb. Ända fram till jag stötte på Forever Living. Och anledningen till att jag gick över till Forever Living är att jag mötte så många naturligt positiva människor. Jag kom i kontakt med de fantastiska produkterna och jag såg en helt unik potential som vi har. Nu åker jag runt mycket och besöker våra återförsäljare på olika event och möten och försöker inspirera och lyssna och hitta nya möjligheter och situationer. Forever är mer aktuellt än någonsin. Hälsa och välmående blir allt viktigare. Det är helt enkelt inne och må bra. Och må bra vill vi verkligen att alla ska göra hos oss. Vi jobbar med en flexibel arbetsmodell, en modell som ger möjlighet att styra jobbet efter personliga behov och ambitioner för att få ett rikare liv. Mycket av vår styrka och framgång ligger i den täta kontakten mellan återförsäljare, sponsor och huvudkontoret i Mölndal. Vi är väldigt stolta över vårt koncept och våra högklassiga produkter. Med djup kunskap om råvara, produktutveckling, kunder och marknad så är vi trygga i alla situationer. Och på tal om att känna sig trygg så har vi en nöjdhetsgaranti för alla kunder och återförsäljare. Så förutsättningarna för att trivas hos oss på Forever Living är stora. Och vi kommer göra allt vi kan för att du ska trivas så bra som möjligt hos oss. Så varmt välkommen och lycka till så ses vi där ute.